dör i våran trakt. Andra sätter vårat värde, det är dags att förändra reglerna, vi står i schackmatt. Är det inte lite fatt när bröder dör i våran trakt? Måste sätta vårat värde, det är dags att förändra reglerna, vi står i schackmatt. Smacka brädan i hans feja, börja lacka och alla ständigt nedtryckta. Ingen kommer stanna, kom till livet, möttes av en svart far. Vi mamma inte vandrat en meter, föddes i Sverige och jag stannar. Världens bästa land med förutsättningarna ej de samma. Rasismen en del av Sverige, påverkar oss alla. Kommer aldrig acceptera, gå omkring, var förbannat bättre, var fokuserad bättre, stärka varandra. Tryggheten försvinner, jag kan se hur rädsla pris. För att det snart kommer smälla, vakna upp till terrorist. Det är allvar, vi befinner oss i kris. Har ni hört om han som torskade med fett med dynamit? Skröt för hans vän skulle överträffa Breivik, men han var vit. Aja baja skyddstillsyn, ah, ni hörde rätt, tjon och han fick skyddstillsyn. Nazist med 50 kilo dynamit och han är fri. Var det inte lite slapp? Var det inte lite slapp? Förberedde sig för slapp? Förberedde sig för slapp? Men inte terrorinfektion och han är vit. Kanske föddes in i fel kategori. Tänk om håret varit svart? Tänk om håret varit svart? Ja, då hade det gått snabbt. Ja, då hade det gått snabbt. För att bli annorlunda om man inte vill. Inte samma sak när hotet riktas hit. Vad är fel? Vad är rätt? Vad är bra? Min som barnen ska håret vara rakt. En annan bror stod och försökte skruva av sin hudfärg från armen, ej, det där är riksknas. Problemen de finns kvar, ser och hör det varje dag. Internaliserat, andras bilder växer upp med självhat. Det går tillbaks till koloniserande, till kategoriserande och hierarkiserande. Vita höjdes upp på toppen, resten degraderades. Hundratals år har gått och Sverige var en del av det. Ah, becknade slavar, människor som handelsvara. Döljer vår historia, det är klart, det är ingen vacker saga. 12 år i skolan, ändå var det knäppt tyst om det. Ha? Varför var det knäppt tyst om det? 12 år i skolan, varför var det knäppt tyst om det? För skolan är formad utav förtryckare. Det känns som att det är dags, måste ta vår egen plats. Inget kommer av sig själv, det är allvar. Allting hänger på oss själva, det är vårt ansvar. Måste ta vår egen makt, annars kommer vi bli japp. Händer inget i vår trakt, det är allvar. Kan inte vänta på någon annan, det är vårt ansvar. Ärligt talat har fått nog av det. De missar mycket när de skolade. Våra ledare de saknar mitt förtroende. Måste agera annars så är vi förlorade. Ärligt talat har fått nog av det. De missar mycket när de skolade. Våra ledare de saknar mitt förtroende. Måste agera annars så är vi förlorade. Känns som att det är dags, måste ta vår egen plats. Måste ta vår egen.